What's up, Trocadero 42? You're gay. It's okay. Ah, jag startade precis. Åh, vi kom på plats 33. Löv! Vad gör du för att du går inte ramla, älskling? Där är det någon. Han kanske kan döda mig. Jag ska gå fram till han. Jag ska krypa fram till han och se vad han gör. Ja, han går in i huset nu. Och så kommer jag. Nej, trappsteg. Vänta. Nu. Men, lägg dig ner! Vad gör du? Nej! Cock ninja. Han heter Cock ninja. Oh my god. I'm having so much fun. Good luck, man. What are you doing? I don't have anything. I'm trying to pick shit from your ass, bro. No! Not my ass, bro. That's your ass, bro. Look at him. What are you doing, Anton? What are you doing?